Ja, det här är tidiga bilder. Det är taget 1927, så ni får ursäkta skärpan och reporna. Men Frederick Eugene Powell gör någonting mycket märkligt här. Ta en titt på den här kartongbiten. Var kommer de här blommorna ifrån? Det kan man ju faktiskt undra. Frederick Eugene Powell blev mycket, mycket känd på sin tid. Han var ordförande i den amerikanska magiska cirkeln under några år. Unika bilder från 1926.